Då ska jag visa hur du kan ge om ett decimaltal till en brøk. För decimaltal och brøk, det är nog bara två olika måter att skriva ett tal på. Här är det 0,3 och så ska jag ge om det till en brøk. Då ser jag på det tretalet här först. Hvorfor en plass står det på? Och det är det som är viktigt att spöra sig själv här. Hvorfor en plass i talet står tretalet på? Då menar jag om det står på enarplassen, tiarplassen här borta, eller tidelsplassen, hundradelsplassen, tusendelsplassen och så vidare. Första talet bakom A, första siffran bakom A, det är tidelsplassen. Så här är det tidele. Då vet jag så att det är tidele och det är tre av dig. Så bröken blir tre tidele. Visst det är snack om flera siffror, för exempel 0,31. Vad då? Ja, då är det möjligt att tänka lite grundigt här och det är först tre på tidelsplatsen, så jag kan säga det är tre tidele. Och så är det i tillägg en hundradel här. Och det är i tillägg som jag brukar plus. En hundradel. Så. Och så kan jag plussa samman dessa. Eller så kan jag skriva 0,31 och så kan jag bara gå direkt och säga att ja, när hundradelsplatsen är där så har jag 31 hundradelar. Det är tre tiondelar och en hundradel, det är tillsammans 31 hundradelar. Så då går det att bara skriva 31 hundradelar sån direkt. Slik. Hva så hvis desimaltallet er mer enn 1? For eksempel 4,15. Gjør om til brøk. Da blir det nå fire hele her. Og det passer ikke inn i noen særlig brøk. Så da er det egentlig bare å skrive som blandet tall. Fire hele. Og så er det en tidel og fem hundredeler. Da kan jeg gjøre sånn som over her. Og tenke at det er 15 hundredeler. Sånn. Fire hele og 15 hundredeler. Blandet tall. Og så er det greit, kanskje han vil omnevne og forenkle brøkene her litt. Forkorte. Det kan vi nå prøve på. Fire tallet går ikke an å forkorte, men 15 kan jeg forkorte med 5 for eksempel. Og så får jeg 3 tjuedeler der. Sånn. Og når jeg skal gå andre veien, fra brøk til desimaltall, så skal jeg vise det i neste video.